Hej, välkommen till min kanal. Jag heter Elin och jobbar som trädgårdsdesigner, och på den här kanalen delar jag trädgårdstips blandat med inredning, lite vloggar, en och annan resa och så vidare. Glöm inte att följa min kanal, tryck på prenumerera så att du inte missar när jag uppdaterar. Idag tänkte jag att jag skulle prata om hur man anlägger en rabatt på bästa sätt. Det finns en del saker att tänka på för att få ett bra resultat. Så att jag ska dela några av mina bästa tips. En av de viktigaste sakerna att tänka på när man skapar en ny rabatt eller uppdaterar en befintlig är att inte göra den för liten, alltså för grund. Många gånger så är rabatter alldeles för smala. Jag ser många rabatter hos kunder som är kanske 50 cm breda bara. Om man tänker att en normal stor perenn har en diameter på ungefär 35-40 cm, så gör det att man bara får plats med en rad. Vilket gör att rabatten ser ganska tråkig ut. Det blir liksom en enda rad med blommor. För att få en härlig och frodig rabatt som i en park eller i en designad trädgård, så vill man gärna ha lite olika nivåer med olika höjder. Tänk 3 lager ungefär. Så att om du tänker 3 lager gånger 35-40 cm, så bör rabatten vara runt 1 meter, 1,20 eller upp till 1,5 meter för att få den effekten. Gör man den så djup så har man också möjlighet att plantera prydnadsbuskar och lite vintergrönt, kanske mindre prydnadsträd som skapar höjd och nivå i rabatten, och det gör all skillnad. Nästa viktiga steg att ta reda på är läget i rabatten. Ligger den i söderläge med sol hela dagen, eller ligger den i skugga större delen av dagen? Detta påverkar urvalet av växter du har att välja på. Har du en solig rabatt så måste du välja växter som klarar det läget, som är torktåliga och klarar av att stå mitt i solen. Har du en skuggig rabatt så kan du inte välja växter som kräver mycket sol för att blomma, utan får satsa på en annan typ av växter. Det finns hur som helst jättemycket fina växter att välja för båda lägen. Längre fram i denna videon kommer jag tipsa dig om var du letar efter växter som passar just din rabatt. Okej, så nu har du din rabatt och du vet i vilket läge den ligger. Då är det dags att titta på vilken stil du vill ha. Och det här är ju en smaksak. Antingen kanske man gillar romantisk trädgård med jättemycket blomning, gammaldags växter, rosor, lavendel, lite fluffigt och lite stökigt kanske i rabatten. Eller så gillar man den moderna stilen med lite mer avskalat, lite mindre färg, kanske mest grönt och vitt, silver. Eller så gör man en blandning helt enkelt. Det finns inget rätt och fel, allting handlar om smak. Dock kan det vara bra att tänka på att en romantisk rabatt kanske passar bäst i en lite äldre trädgård med ett gammalt hus eller till en sommarstuga. Och att en modern, lite mer avskalad rabatt gör sig bäst till ett modernare hus. Men som sagt, det är din trädgård och det är du som ska njuta av den. Så att i slutändan är det helt upp till dig att välja hur du vill göra. Här kommer jag visa lite exempel på hur en rabatt kan se ut i lite olika stil. Vi börjar med en romantisk rabatt. Och här har vi en modern rabatt. Här har vi en lite mer steppliknande rabatt. Här har vi en skuggrabatt med mestadels bladväxter. Här har vi en klassisk rabatt med buxbomskanter. Nästa viktiga sak att tänka på när du skapar din rabatt är att du vill ha ett prydnadsvärde hela året. Man vill ju inte att det bara ska blomma i juli och resten av året ser det för jäkligt ut. Sen måste man anpassa sig lite efter hur man spenderar sin tid i trädgården. Är man bortrest mycket under sommaren så behöver man ju inte lägga så mycket krut på att det är vackert just under den säsongen. Då satsar man ju hellre på vår och höst och tvärtom. Men grundregeln är ju att man börjar med lökväxter, alltså det vårblommande, till exempel tulpaner, narcisser, snödroppar, krokus, allium, alla de här vackra som kommer först innan perennerna har kommit upp. Och för er som inte vet vad en perenn är, så är ju det alltså en växt som återkommer år från år. Den är flerårig, men den vissnar då ner på vintern, så att på vintern försvinner den spårlöst ur rabatten. Så har man bara perenner i sin rabatt så blir den helt platt på vinterhalvåret. Därför är det också viktigt att tänka på
att stoppa in lite växter som skapar struktur och stomme och vintergrönt i trädgården eller rabatten. Så tänk på att planera in några vedartade växter, det vill säga buskar, kanske lite vackra prydnadsgräs, för de står kvar över vintern med sina vippor. Vintergröna klotformer till exempel, eller uppstammade träd. Det finns japansk järnek, det finns buxbom, det finns tuja, tallar, rhododendron, ja, massvis att välja på. Det är bara en smaksak, men superviktigt att inte glömma bort vinterhalvåret i det här landet. För att det är en ganska stor del av året annars som rabatten blir väldigt ointressant. Och vi vill ju kunna titta ut ur vårt fönster och se en vacker trädgård även på vintern, eller hur? Så in med lite vintergröna klot eller former eller häckar, strukturer, så får du ett prydnadsvärde som sträcker sig hela året. Detsamma gäller ju när du väljer vilka växter du ska ha. Där är det ju viktigt att tänka på att all blomning inte sker under samma period, utan att man har några som blommar tidigt på säsongen, några som blommar mitt i sommaren, man har en sensommarblomning, man har något som är vackert på hösten och sen vintern då, som vi precis har pratat om. Så tänk på att välja växter som skapar prydnadsvärde hela året i din rabatt och din trädgård. Och hur ska du veta när växterna blommar då? Jo, då kan du gå in på perenne.se. Där kan du filtrera växter efter färg, vilken jord du har, vilket läge det ska stå i, vilken höjd, när det ska blomma och så vidare. Och då får du liksom ett sortiment att välja ifrån som passar precis dina förutsättningar. Hur smidigt som helst. Ett annat sätt är ju att gå in på valfri plantskola på nätet och leta blommor där. Där finns all information om blomningstid, höjd, vilket planteringsavstånd du ska ha och så vidare. Och när vi ändå pratar om planteringsavstånd så är det alltså vilket cc-avstånd du ska ha mellan dina plantor när du planterar. Och det är alltså från ena plantans mitt till nästa plantans mitt. Och om cc-avståndet är 40 cm så ska det vara 40 cm emellan. Och det kan se väldigt pluttigt och naket ut när du planterar din rabatt. Och du tänker att jag stoppar in några fler växter för det här kommer ju bli helt naket. Men nej, gör du det så kommer du att kväva ut dina växter. Eller de kommer kväva ut varandra. Så att håll planteringsavståndet, för det är liksom avståndet som krävs när växten är fullväxt, och om den inte har sitt avstånd tillräckligt stort så kommer den inte kunna utvecklas optimalt. Nästa tips är ett väldigt viktigt tips, nämligen håll dig till få sorter och plantera många av samma sort istället för att skapa en plottrig rabatt med en av varje. Detta är ett misstag som alla gör i början, även jag. Man blir hargalen, man vill ha allt och man är lite snål, så man köper en av varje sort och sätter den i rabatten, och sen blir det ju en cirkus utan dess like när detta blommar. Så mitt tips är istället att ha minst 3 av samma sort, gärna 5, 7, 9, ett annat ojämnt antal för att skapa en naturlig känsla. Gör lite större fält av samma växt istället, för det blir ett mycket mer harmoniskt intryck. Håll dig till kanske 4-5 olika sorter i en större rabatt, så blir intrycket mycket bättre. Ett annat sätt att hålla ihop växterna, om man vill ha lite olika sorter, är att ha en gemensam nämnare i färg. Har man samma färgskala, eller att färgen på blommorna plockas upp av bladen på en annan växt, så skapar man också en mycket mer harmonisk känsla i rabatten, vilket gör att det känns mycket mer vilsamt att titta på. Okej, så nu är det dags att plantera, och mitt tips är då att placera ut alla växterna du ska ha i rabatten i sina krukor på jorden innan du börjar gräva. Då är det mycket lättare att se hur de kommer att göra sig tillsammans. Och här håller du ju då koll på planteringsavståndet som du vet vid det här laget. Sen kan det vara bra att tänka också att man placerar de högsta växterna längst bak och sen i fallande storlek framåt. Så att du kanske har 3 rader eller 3 lager snarare med växter, och de högsta längst bak, en mellannivå och sen en lägre kantväxt eller marktäckare längst fram. Då blir det ett väldigt härligt och fylligt intryck. Det kan också vara fint att ha liksom en högre växter i mitten som sen faller ner mot sidorna.
Det spelar ju också en viss roll om din rabatt har en baksida eller inte. Har du en rabatt som står mot ett hus eller en spalier eller en vägg eller en mur, så har du ju ingen baksida liksom, utan då har du ju de högsta växterna längst bak och sen fallande framåt. Medan om du har en rabatt som är friliggande på gräsmattan, så får du ju tänka att den ska vara snygg från alla håll. Och då får ju de högsta växterna hamna i mitten och sen får det vara fallande runt hela rabatten. Så att den är fin från alla håll som sagt. Så lite att tänka på vid planeringen. Sist men inte minst behöver du fundera på vad du ska ha för kanter runt rabatten. För du vill ju inte att gräsmattan kryper in i din rabatt och skapar kaos. Antingen så kantskär man gräsmattan ett par gånger per säsong om man känner att man har tid med det. Annars kan det vara fiffigt att ha en kant av till exempel korten eller aluminium som man slår ner längs med rabatten och som håller gräset på plats. Har man en gräsklippare så kan det vara fiffigt att ha en stenkant längs med rabatten, för då kan man köra med ett hjul uppe på kanten och slipper kantskära eller kantklippa det som inte gräsklippan kommer åt. Vilket kan bli ett problem om du har en kant som sticker upp lite grann. Man kan ju också välja att ha en häck av till exempel buxbom eller klippt idegran som en rabattkant. Och då klipper man ju gräset längs med häcken. Tänk på att välja ett material som matchar med resten av din trädgård. Har du till exempel silverfärgade stuprör så kan det ju vara fint med silverfärgade kanter istället för korten om du inte har korten någon annanstans. Har du tegelpannor eller andra tegelfärgade material i trädgården så är det ju väldigt fint med korten till exempel. Men försök att inte blanda för många olika material, för då upplevs det väldigt stökigt. Det var allt jag hade att säga om hur man planerar en rabatt. Hoppas att du fick lite matnyttig information. Glöm inte att gilla videon om du tyckte om den och att prenumerera på min kanal, för det kommer fler smarta trädgårdstips här framöver. Tack för att du tittade. Vi ses nästa gång jag uppdaterar.